såg i filmen så har vi Rivaldo Franco här idag. Jag tänkte presentera honom lite kort. Han är spiritistisk medium, humanist, pedagog och fredsambassadör i världen. Han kommer från Brasilien och är författare till mer än 260 böcker som översatts till olika språk. Han grundade 1952, som ni såg i filmen, Mansão do Caminho i Salvador, Brasilien. Det är en institution som mycket riktigt tar hand om barn och ungdomar. Och idag så har mer än 30 000 barn gått igenom olika typer av kurser där. Han har också adopterat och uppfostrat fler än 600 barn som idag är vuxna. Rivaldo är välkänd som spiritistisk talare och konfererar på de flesta platserna runt om i världen. Han har även konfererat för FN. Och temat idag som vi kommer att lyssna på är just medialitet och glädje och utmaningar. Efter föredraget så kommer vi ha en 10 minuters paus. Och då kommer ni också få möjlighet att ställa frågor. Ni kommer få skriva ner dem. Vi kommer dela ut papper och pennor om ni inte redan har fått det. Som översättare idag har vi Tim Kvaller som kommer översätta direkt från det som Rivaldo pratar om. Vi lämnar ordet till Rivaldo. Tack så jättemycket. Jag vill även påminna om att stänga av mobiltelefonerna igen. Så ni inte glömmer bort det. Senhoras e senhores, boa noite. Com grande prazer, estamos novamente convosco. Pretendemos abordar um tema de grande significado. O tema diz respeito à mediunidade. E quando falamos de mediunidade, damos a impressão de ser uma coisa nova. A mediunidade, no entanto, está na história da humanidade desde há milhões de anos. Medialiteten är däremot, den finns i historien sedan jättemånga år tillbaks. Estudando-se a história da evolução do ser humano, Om man studerar historien om människans evolution, os paleontólogos encontraram na intimidade das cavernas, så påträffade paleontologerna i grottorna no período do homem primitivo, under den primitiva människans period, sinais da comunicação dos espíritos com as criaturas humanas. signaler på ett tecken på andarnas kommunikation med människor. E todos os livros chamados sagrados das religiões Och alla de böcker som man kallar för heliga i religionerna fundamentam as suas notícias em torno da imortalidade da alma. grundar sig i nyheten om
i meddelandet om själens odödlighet. A imortalidade da alma pode ser demonstrada através da mediunidade. Själens odödlighet kan visas genom medialiteten. E a Bíblia é toda ela uma coletânea de fenômenos mediúnicos. Och hela Bibeln är en kollektion av mediala fenomen. A vida de Jesus é toda assinalada pela interferência dos espíritos dos mortos com os espíritos dos vivos. Jesus liv är helt kännetecknat av andarnas kommunikation med människor och det som sker mellan dem. Mas para as pessoas que não são religiosas, Men för icke-religiösa personer esses fatos parecem suspeitos. så känns de här händelserna suspekta. Vamos recordar alguns fatos da história da humanidade. Låt oss återminnas vissa händelser under mänsklighetens historia. No dia 16 de setembro do ano de 96, Den 16 september år 96 numa cidade muito famosa da Grécia, i en väldigt berömd stad i Grekland homem admirável estava pronunciando discurso. så fanns det en beundransvärd man som höll på och hade en diskurs. Era Apolônio de Tiana. Det var Apollonius av Tyana E a cidade era Éfeso. och staden var Efesos. Era considerada uma das cidades mais cultas daquele período. Man såg det som en av de mest en stad som hade väldigt högkulturellt värde på den tiden. Repentinamente, Apolônio de Tiana ficou muito pálido Helt plötsligt så blev Apollonius av Tyana väldigt blek e começou a dizer: och började säga: Eu estou vendo neste momento em Roma jag ser under denna stund i Rom o assassinato do imperador Tito Flávio Demociano. Mordet på kejsaren Tito Flavio Domiciano E começou a descrever o assassinato. och började beskriva mordet. As pessoas ficaram assustadas, Folk började bli skrämda, porque entre Éfeso e Roma há quase 1000 quilômetros de distância. för mellan Efesos och Rom så finns det nästan 1000 kilometer avstånd. E Domiciano era um imperador cruel. Och Domicianus, han var en väldigt ond härskare. As pessoas acreditando que Apolônio estava com delírio, Och folk började tro att Apollonius höll på att yra. resolveram sair do teatro. När han såg honom gå ur teatern. E ele descreveu com tantos detalhes a morte do imperador Och han beskrev mordet med så många detaljer. que a cidade ficou impactada. Att staden, det blev en stor chock för staden. Quando chegaram as primeiras galeras de Roma, När de första galärerna kom från Rom trouxeram a notícia do assassinato do imperador naquele dia e naquela hora. så tog de med sig nyheten av mordet på kejsaren den tiden och den dagen. Este é um fenômeno notável de dupla vista. Detta är ett väldigt notabelt fenomen av dubbelseende Ou visão à distância. eller seende på avstånd. Mas entre os fatos mais notáveis da história, Men bland ett av de mest beundransvärda fallen under historien deles me chama a atenção. så finns det ett av dem som väcker uppmärksamhet. O poeta Dante Alighieri morreu no ano de 1231. Poeten Dante Alighieri dog år 1231 E ele havia publicado a Divina Comédia, och han hade publicerat den gudomliga komedin. mas somente uma parte. Men endast en del. A parte que diz respeito ao inferno e ao purgatório. Den delen som behandlar helvetet och skärselden. Pouco tempo depois da morte dele, En kort stund efter hans död o seu filho Jacobo teve um sonho. så hade hans son Jakob en dröm. O pai apareceu no sonho e lhe disse: Hans far visade sig i drömmen och sa till honom: chame o nosso advogado sen bjud efter en advokat. e vão ambos à minha casa. Och så tar vi oss till vårt hus. Na sala de refeições, na parede, tem uma esteira. I rummet där vi äter,
Ja, i matrummet så finns det en vägg. Tire a esteira, que ali é cofre. Om du tar bort någonting som finns där på väggen så finns det en kista. E dentro do cofre está o restante da Divina Comédia. Och i den kistan så finns resten utav den gudomliga. O jovem acordou assustado. Den unga mannen vaknade ganska uppskrämd. E ainda via o pai desaparecendo diante dos seus olhos. Och såg hur hans far försvann framför hans ögon. Durante o dia ele foi à casa do advogado. Under dagen så åkte han hem till advokaten. E ambos foram à residência que Dante havia morrido. Och båda gick till det huset där Dante hade dött. Encontraram o cofre. Och så hittade de kistan. Abriram-no. De öppnade kistan. E lá dentro estavam os 13 cantos a respeito do céu. Och där inne så fanns de tre delar som behandlar himmelriket. Através do fenômeno mediúnico do sonho, Genom det mediala fenomenet sömnen a humanidade tem hoje a Divina Comédia completa. så har mänskligheten idag den kompletta gudomliga komedin. Mas aqui nesta cidade aconteceu algo muito interessante. Men just här i den här stan så hände någonting också väldigt intressant. No mês de setembro de 1756, Under september månad 1756 Emanuel Swedenborg, så Emanuel Swedenborg estava no jantar em sua homenagem. så Emanuel Swedenborg gav en middag till sin ära. Ele era considerado dos grandes sábios do século XVIII. Han såg som en av de stora en väldigt vis person under 1700-talet. De repente ele levantou-se Helt plötsligt så reste han sig upp e começou a dizer: och började säga: está havendo incêndio em Estocolmo. Jag ser en brand i Stockholm. Eu vejo a cidade ser devorada pelas chamas. Jag ser hur staden blir helt uppslukad av elden. Os edifícios caem, as pessoas correm. Byggnaderna rasar och människorna flyr. E todos ficaram assustados, Och alla blev skrämda. porque são pouco mais de 500 quilômetros entre esta cidade e Estocolmo. Eftersom det är lite mer än 500 kilometer mellan den ena staden och den andra. Logo se pensou que ele estivesse delirando. Alltså folk började tänka att han höll på att yra. Mas nos dias seguintes, quando chegaram os correios, Men några dagar senare när breven kom confirmaram o incêndio que destruiu 3/4 partes de Estocolmo. så bekräftade de branden som förstörde 3/4 av hela Stockholm. A partir daí, Swedenborg teve visões extraordinárias. Från denna stund så hade Swedenborg beundransvärda visioner. E criou a religião da Nova Jerusalém. Och skapade religionen, Nya Jerusalems religion. Porém, o que mais me impressiona Men det som allra mest som allra mest beundrar mig, eller som jag beundrar, foi o que aconteceu no Vaticano, var det som skedde i Vatikanen. na madrugada de 19 para 20 de fevereiro de 1939. Under natten mellan den 19 och 20 februari 1939. O cardeal Eugenio Pacelli estava orando. Kardinalen Eugenio Pacelli, Estava ajoelhado diante do altar do seu quarto, han höll på att be på knä i sitt rum. quando de repente, olhando para a porta, När han helt plötsligt, medan han tittade mot dörren, ele viu o Papa Pio X. såg påven Pius X. O Papa Pio X havia morrido. Påven Pius X hade dött. E ele teve um choque. Och han blev chockad. Então ele disse: santidade. Så då sa han, i helighet. E o Espírito lhe respondeu: Och anden svarade honom, não sou santidade, eu sou teu irmão. jag är inte någon helighet, jag är din broder. Eu venho dizer-te que Jesus comunica Jag har kommit för att meddela att Jesus kommunicerar. que logo mais tu serás Papa. Meddelar att snart så kommer du bli påve. Havia morrido o Papa Pio XI. Pius XI hade precis dött. E tomado de surpresa, Eugenio Pacelli respondeu: Och han hade blivit tagen av överraskningen och så svarade han, mas eu não tenho condições de ser Papa. jag har ingen möjlighet att bli påve. E o Espírito lhe disse: Och anden svarade honom, tu serás Papa,
Du kommer att bli påve. E governarás a igreja num período de muitas dificuldades. Och du kommer att leda kyrkan under en period av många svårigheter. Será dos piores períodos da história da humanidade. Det kommer vara en av de värsta perioderna i mänsklighetens historia. Procura ser justo e nobre. Försök att vara rättvis och ädel. E conduze o rebanho com benignidade e amor. Och led din flock med värdighet och kärlek. O cardeal Pacelli ficou aturdido, Kardinal Pacelli blev omtöcknad porque aquilo desapareceu diante dos seus olhos. eftersom det där började försvinna framför hans ögon. Ele levantou-se, desceu até a Catedral de São Pedro, Han reste sig och började gå ner mot Sankt Peterskatedralen. desceu aos subterrâneos onde estão sepultados os papas. Gick ner under underjorden där påvarna är begravda. E se ajoelhou diante do mausoléu do Papa Pio X e orou duramente. Och så knäföll han framför mausoleet där Pius X var begravd och bad med stor intensitet. Ao amanhecer, ele saiu dali. När det blev morgon så gick han E ut. quando ele subiu os degraus da catedral, Och när han gick upp för trappstegen i katedralen guarda suíço, vendo que ele estava muito pálido, perguntou-lhe: så när en av det schweiziska gardet såg att han var väldigt blek så frågade han honom: Excelência, o que se passa? Ers excellens, vad är det som sker? E ele disse: acabo de conversar com o Papa Pio X. Jag har precis avslutat ett samtal med påven Pius X. O guarda sorriu e lhe disse: mas o Papa Pio X já morreu. Vakten log och sa: men Pius X har precis dött. Ele disse: eu sei que já morreu. Jag vet att han är död. Ele me apareceu, Han visade upp sig för mig anunciou que eu serei Papa. och sa till mig att jag kommer bli påve. O guarda pensou que ele estava delirando. Vakten trodde att han lurade. Mas logo depois ele foi eleito Papa Pio XII. Men senare så blev han vald till påve Pius XII. No mês de setembro começou a Segunda Guerra Mundial. Under september månad så startade andra världskriget. Foi considerada a guerra mais perversa da humanidade. Det var ett av de hemskaste krigen som mänskligheten har skadat. Quando terminou a guerra, När kriget tog slut Pio XII continuava dirigindo o rebanho católico. så fortsatte Pius XII att leda katolikerna. E quando ele morreu, Och när han dog a igreja desejou torná-lo santo. så valde kyrkan att göra honom till helgon, att helgonförklara honom. E ao fazer o processo da bem-aventurança, Och när de startade den processen descobriu-se que o Papa não havia agido com muita bondade para com todos. så upptäckte man att påven inte hade agerat med så jättestor vänlighet mot Apareceu a suspeita que ele havia silenciado o holocausto judeu. Man började misstänka att han hade tystat eller att han hade lagt locket över förintelsen mot judar. E mais tarde foi publicado um livro Och senare så publicerades en bok que se chama O Papa de Hitler. som kom att heta Hitlers påve. Exatamente como o Espírito falou. Exakt så som anden hade talat. Havia pedido que ele fosse justo para com todos. Så hade han bett om att han skulle vara rättvis gentemot alla. Mas o que desejamos aqui reforçar Men vad är det som vi vill ta upp? Alltså vad är det som vi vill visa med detta? é o fenômeno mediúnico. Är det mediala fenomenet? O cardeal Eugênio Pacelli era médium. Kardinal Eugenius Pacelli, han var ett medium. A mediunidade é uma faculdade orgânica Medialiteten är en organisk förmåga que todos possuímos. som vi alla besitter. Foi Allan Kardec, o codificador do Espiritismo, que criou esse nome. Det var Allan Kardec, spiritismens kodifierare, som skapade det här namnet. Nas tribos indígenas, os médios eram chamados de pajés ou xamãs. Bland indianerna så brukar man kalla medierna för schamaner eller andra ord som man
Durante um longo período da história, os médios foram considerados santos. Under en lång period i historien så blev många medier kallade för helgon. Portadores de dons. Att de hade förmågor. Privilegiados. Privilegierade. Na Idade Média, eles foram queimados vivos. Under medeltiden blev de levande brända. Porque a intolerância religiosa dizia que eles eram portadores de demônios. Eftersom den religiösa intoleransen sa att de hade en demon med sig. No século XIX, Under 1900 århundradet. com o surgimento das doutrinas psíquicas, När de psykiska lärarna började uppkomma. os médiuns eram considerados psicopatas, Så såg man medierna som psykopater, histéricos, hysteriker, esquizofrênicos, att de var besittare av schizofreni, portadores de delírios. att de lurade. Mas foi no século XIX Men det var under det 19 århundradet que surgiu uma ciência som en vetenskap denominada espiritismo. som kan kallas för spiritismen. Essa ciência era o resultado da observação Denna vetenskap var ett resultat av observation dos fenômenos mediúnicos. av de mediala fenomenen. O professor Rivaio, Professor Divine, que era um notável linguista e professor, som var en notabel professor och lingvistik. observando os fenômenos que aconteciam em Paris, När han började observera de fenomenen som uppstod i Paris percebeu que eles tinham alguma coisa de especial, så märkte han att det fanns något speciellt med dem. que eram fenômenos inteligentes, Att det var intelligenta fenomen. porque respondiam a qualquer pergunta que se fizesse. För de kunde svara på vilken som helst fråga som man ställde till dem. Então, observando os fenômenos cuidadosamente, Så när han började noggrant observera de fenomenen som skedde, ele concluiu que eram provocados pelas almas das pessoas que viveram na Terra. så kom han till slutsatsen att de var framproducerade utav personer som hade levt på jorden. E criou uma palavra própria para esses Och fenômenos, skapade ett specifikt ord för a palavra espiritismo. ordet spiritism. E definiu o espiritismo como sendo uma ciência Och definierade spiritismen som en vetenskap que estuda a origem, som studerar ursprunget, a natureza, o destino dos espíritos naturen och målet för andan. e as relações que existem entre o mundo físico e o mundo espiritual. Och de relationer som existerar mellan den fysiska och den andliga världen. É uma ciência de observação. Det är en vetenskap och observation. E ao mesmo tempo é uma filosofia de vida, Och samtidigt så är det en livsfilosofi. porque explica quem somos, Eftersom det förklarar vilka vi de är, onde viemos, vart vi är från, para onde vamos, vart vi ska, por que sofremos. varför vi lider. Ele então foi buscar na reencarnação Så därför så sökte han i reinkarnationen uma doutrina filosófica muito antiga, alltså han såg där en väldigt gammal filosofi. as respostas para entender como é que a vida ocorre na Terra. Alltså han hittade där svaren på varför livet sker på jorden. E graças a isso, Och tack vare detta surgiu uma ética moral de consequências religiosas. så uppstod en moral och etik av religiösa konsekvenser. Por quê? Varför? Porque aqueles que voltavam para comunicar-se conosco Därför att de som kom tillbaks till oss för att kommunicera sig med oss afirmavam uns que eram felizes, vissa bekräftade att outros que eram desventurados, vissa bekräftade att de var lyckliga medan andra bekräftade att de var olyckliga. e que a vida espiritual era o resultado da vida física. Och att det andliga livet var ett resultat av livet, av det fysiska livet. Assim como o que somos hoje Så som det vi är idag é o resultado do que fizemos ontem. är ett resultat av det vi gjorde igår. Mas nós seremos amanhã aquilo que fizermos hoje. Men vi kommer att vara imorgon det som vi gör idag. Então esta filosofia tem 6 pontos fundamentais. Så den här filosofin har två grundläggande punkter. O primeiro deles é a crença em Deus. Den första av dessa är tron på Gud.
Mas Deus para o Espiritismo não é o ser antropomórfico das religiões. Men Gud för enligt spiritismen är inte den antropomorfiska varelsen som religionerna har lärt ut. É a inteligência suprema, a causa primeira de todas as coisas. Det är den överlägsna, alltså det är den yttersta intelligensen, första orsak till alla ting. Quer dizer que o universo para nós não é resultado do acaso. Alltså, det vill säga att för oss så är inte universum en slumpmässig, alltså en konsekvens av slumpen. É algo que foi planejado Det är någonting som var planerat e que obedece a leis. och som lyder under lagar. É curioso notar-se Det är väldigt, när man noterar, det är väldigt, när man noterar att que o pai da nova doutrina da decodificação do genoma humano att fadern för den lära som uppstod när man dekodifierade det mänskliga genomet. depois de estudar o genoma Efter att han studerade de mänskliga generna e de concluir que o nosso DNA och när han kom till slutsatsen att vårt DNA é constituído de 3 bilhões de letras. att det finns att den är sammansatt av 3 miljarder bokstäver. E que em cada DNA Och att i varje DNA está a história da nossa evolução desde as primeiras moléculas. så finns vår evolutionshistoria ända från de första molekylerna. O Dr. Francis Collins, Dr. Franz Collins, este embriologista, denna embryolog, chegou à conclusão que existe no universo uma força moral. kom till slutsatsen att i universum existerar en moralisk kraft. Ele não quis usar o nome Deus, Han vill inte använda sig av ordet Gud para não ter nenhuma conotação religiosa. för att vi inte skulle få någon religiös betydelse. Mas existe uma força ética que organizou todo o universo. Men det finns en etisk kraft som organiserar hela universum. E no discurso pronunciado pelo presidente Bill Clinton, Och i det talet som gavs av presidenten Bill Clinton no dia 26 de janeiro, no dia 26 de junho do ano 2000, den 26 juni år 2000, anunciando a decodificação do genoma humano, när de berättade om hur de hade dekodifierat de mänskliga generna. o admirável administrador da América disse: Så sa den här USAs administratör, estudando o seu DNA, när man studerar DNA sabe-se como Deus criou a vida. så vet man om hur Gud gjorde när han skapade livet. Esta frase foi o cientista que colocou no discurso do presidente da República. Denna mening var det faktiskt, alltså det var vetenskapsmannen som la in i talet. Então, o nosso conceito de Deus Så därför är det konceptet vi har om Gud é de uma força cósmica, är av en kosmisk kraft, inteligente, intelligent, que precede ao universo. som är före universum. Então, nós acreditamos nessa realidade. Alltså, vi tror på den här verkligheten. Acreditamos na imortalidade da alma, Vi tror på själens odödlighet. porque a natureza gastou 2 bilhões e 200 milhões de anos För att naturen tog 2 miljarder och 200 miljoner år på sig. para poder transformar as primeiras camadas de açúcares För att kunna omvandla de första sockerarterna no que hoje é o ser humano. till det som idag är mänskliga varelser. 100 trilhões de células. 100 triljoner celler, Perfeitamente organizadas, perfekt organiserade, com funções específicas, med specifika funktioner, com memória. med minne. As nossas células possuem memória. Våra celler har ett minne. Cada célula vive em média 28 ou 32 dias. Varje cell lever i snitt mellan 28 och 32 dagar. Então se divide em duas. Så den delar sig i 2 stycken. Uma parte morre En del dör e a outra herda a memória.
Och den andra ärver minnet. Dentro de 28 a 32 dias ela morre. Mellan 28 och 32 dagar så dör han. Dá lugar a outra. Och ger sin plats till en annan. É tão fascinante o corpo Det är så fascinerande, alltså vår kropp är så que fascinerande. em cada segundo Att i varje sekund morrem 30 milhões de glóbulos vermelhos em nosso organismo. så dör det 30 miljoner röda blodkroppar i vår organism. E em cada segundo nascem 30 milhões de glóbulos vermelhos em nossa medula. Och i varje sekund så föds det 30 miljoner röda blodkroppar i våra ryggmärgen. Mostrando o mecanismo inteligente da vida. Och visar den intelligenta mekanismen som livet har. E quando uma célula perde a memória Och när en cell förlorar minnet e morre em um tempo menor, och dör under en mindre tid acelera o desenvolvimento så accelererar man utvecklingen. e nascem os tumores cancerígenos. Och så föds tumörer. É fascinante observar Alltså det är fascinerande när man observerar que o acaso não pode ter feito isso att slumpen inte kan skapa detta. e que a natureza não gastaria tanto tempo para que a morte destruísse tudo. Och att naturen inte hade tagit så här lång tid på sig för att sedan döden ska förstöra allting. Através da física sabemos Genom fysiken så vet vi om que nada se perde no universo. att ingenting går förlorat i universum. Tudo se transforma. Allt omvandlas. Perguntamos, por que o ser humano tem que desaparecer? Varför skulle den mänskliga varelsen då Então försvinna? nós acreditamos que ele sobrevive à morte. Så därför tror vi att den mänskliga varelsen överlever. E a nossa prova é através da mediunidade. Och vår prövning är genom medialiteten. Que é este campo de energia que todos possuímos, Eller beviset är genom medialiteten att det energifältet som vi alla har. e que permite que eles possam comunicar-se Och conosco. som tillåter att de kan kommunicera sig med oss. O médium é como uma antena. Mediet är som en antenn. Ele capta a onda, Han tar emot vågor, decodifica dekodifierar dem e apresenta o fenômeno físico ou intelectual. och genom det fysiska intellektuella fenomenet. As manifestações físicas são muitas. De fysiska manifestationerna är väldigt många. Os espíritos se materializam, Andra materialiserar sig. podem ser pesados, De kan bli vägda, de kan vägas. medidos, De kan mätas. auscultados no coração, na pressão. Man kan känna puls, man kan känna blodtryck. Também podem desintegrar-se diante dos nossos olhos. Och samtidigt så kan de lösas upp framför våra ögon. Produzir movimentos de objetos sem contato humano. De kan skapa rörelser hos objekt utan någon mänsklig kontakt. E tem aqueles efeitos intelectuais. Och så finns det de som är utav intellektuell natur. Escrever em transe, När man skriver under falar, talar, pintar, målar, compor música, komponera musik, também tocar. också spela upp musik. Então esses fenômenos nos provam a imortalidade da alma. Så dessa fenomen bevisar för oss om själens odödlighet. Logo depois nós temos outro paradigma, Och efteråt så har vi en annan paradigm que é a crença na reencarnação. som är tro på reinkarnation. A vida é única Livet är unikt e as existências humanas são várias. medan de mänskliga existenserna är flera. Entramos no corpo através da fecundação, Vi går in i en kropp genom befruktningen. saímos do corpo através da morte, Vi går ur kroppen genom döden. mas continuamos na vida. Livet. Logo temos um outro fenômeno admirável no qual nós acreditamos. Vi har samtidigt ytterligare ett beundransvärt fenomen som vi tror på. Que existe vida fora da Terra. Att det finns liv utanför jorden. Porque no universo que tem 200 bilhões de galáxias, Varför skulle i universum som innehåller 1200 miljarder galaxer, numa galáxia como a nossa que tem 200 bilhões de sóis, 200 miljarder galaxer, varför skulle en galax som våran, som innehåller 200 miljarder solar, porque somente a Terra seria habitada. varför skulle endast jorden vara
bebord. Mesmo do ponto de vista materialista. Även ur en materialistisk synpunkt. Segundo a teoria do Big Bang, Enligt Big Bang-teorin havia duas forças no universo que se equilibravam. så fanns det två stycken krafter i universum som var i balans. Uma dessas forças potencializou-se En utav dessa krafterna blev starkare. teve um choque Det skedde en chock e surgiu o universo. och universum uppstod. Então é natural que tudo que existe no universo Så därför är det naturligt att allting som existerar i saiu universum daquelas partículas. kom ur dessa partiklar, alltså uppstod ur dessa partiklar. Então existem mais ou menos os mesmos elementos em todo o universo. Så vi ser att i hela universum så existerar mer eller mindre samma element. E o sexto paradigma nosso Och det sjätte paradigmet é a crença no Evangelho de Jesus. är tron på Jesus evangelium. O Evangelho de Jesus para nós é um código de ética. Evangeliet för oss det är en etisk kod. Porque Jesus foi o psicoterapeuta mais notável da humanidade. För att Jesus var en av de mest beundransvärda psykoterapeuterna. Se não tivermos uma crença religiosa, Om vi inte hade haft en religiös tro podemos considerá-lo como um psicólogo, så kan vi tänka oss honom så kan vi se på honom som en psykolog. o mais notável. Den mest beundransvärda. Porque ele propôs o amor como a solução para todos os problemas humanos. För att han föreslog kärlek som lösningen på alla mänsklighetens problem. E graças a isto, Och tack vare detta, na atualidade, idag, as melhores escolas de psiquiatria e de psicologia så ser man att de bästa skolorna som lär ut psykologi och psykiatri recomendam o amor como terapêutica, lär ut kärleken som terapi. a ponto de dizer-se: Ända till den punkt så att man kan säga quem ama não adoece. den som älskar, han blir inte sjuk. Quem ama tem doença, Den som älskar, han kan ha en sjukdom, mas não é doente. men han är inte sjuk. Ter doença é um acidente biológico. Att ha en sjukdom, att besitta en sjukdom är en biologisk olycka. Ser doente é não ter nenhuma resistência às invasões microbianas. Att vara sjuk är att man inte har något som helst skydd mot mikrobers invasion. E mais fascinante ainda Och det som är ännu mer beundransvärt é que os discípulos de Viktor Frankl att Viktor Frankls lärjungar e de Elisabeth Lucas, och Elisabeth Lucas, os grandes psiquiatras austríacos, dessa stora psykiatriker från Österrike, a leitura das parábolas de Jesus när de läste upp Jesus parabler pode levar pacientes depressivos à cura. så kunde de få depressiva patienter E isso friska. é fascinante, Och detta är beundransvärt. porque este é o século da depressão. För detta är det sekel, eller depressionens sekel. Segundo a Organização Mundial de Saúde, Enligt Världshälsoorganisationen existe na Terra neste momento 400 milhões de depressivos. så existerar det på jorden mer än 400 miljoner som har depression. E se acredita que, seguindo assim, Och man tror att om vi fortsätter på den här vägen no ano 2025, så kommer det år 2025 a maior causa de óbito será a depressão. så kommer den vanligaste dödsorsaken vara depression. Especialmente através do suicídio. Speciellt genom självmord. Porque o homem da tecnologia e a mulher deste momento glorioso För att människan av teknologin och utav denna gloriösa stund com tanto conforto, med all komfort, com tantas facilidades, med allting så enkelt. por que faz depressão? Varför blir han depressiv?
Além dos fatores genéticos, förutom de genetiska faktorerna, os estudiosos afirmam 3 fatores. så bekräftar vetenskapsmän att det finns 2 faktorer. A solidão, Ensamheten, o medo rädslan, e a ansiedade. Ångest, ängslan, ångest. Quase todos nós Nästan alla ängsligheter, somos nästan alla vítima de oss desses fatores. vi är nästan allihopa offer för en av dessa faktorer. Muita gente é vítima dos 3. Många är offer för alla 3. Então eu li de um psicólogo americano uma coisa muito interessante. Så därför läste jag någonting som var väldigt intressant som var skrivet av en amerikansk psykolog. Ele dizia o seguinte: Han sa följande. em cada 10 pessoas, Hos var 10:e person 3 já foram depressivas. så har 3 redan varit depressiva. 3 são depressivas. 3 är depressiva 3 serão och depressivas. 3 kommer bli depressiva. E o que fica sozinho, Och han som är ensam där. diante de tanto horror, vai ficar depressivo também. Och fram till så mycket hemskt så kommer han också bli depressiv. Por quê? Varför? Por causa do vazio existencial. På grund av tomheten, eller den existentiella tomheten. Nós temos coisas de fora, Vi har yttre saker, mas não temos amor de dentro. men vi har inte kärlek inom oss. Não acreditamos no amor. Vi tror inte på kärleken. O psicólogo e teólogo americano Rollo May, Psykologen och teologen May afirmava que nós temos medo de amar. han bekräftar att vi är rädda, alltså att vi har rädsla av att älska. E quando eu li, eu fiquei em dúvida. Och när jag läste så började jag tveksam. Porque eu amo muito. Eftersom jag älskar så mycket. Seria exceção? Det kanske är så att jag överdriver. Ou seria patológico? Eller att det är patologiskt. Porque eu adoro crianças, För jag älskar barn. amo os animais, Jag älskar djuren. amo as florestas, Jag älskar skogarna. amo as flores Jag älskar blommorna. da Suécia. Här i Sverige. Estas especialmente. Speciellt de här. Eu vinha conversando com ele e dizia qual é o nome daquela flor. Jag höll på att tala med mig då och frågade honom, vad heter den här blomman Tão bela, som är så vacker que se encontra em qualquer lugar. och som man ser överallt. Lá no Brasil, não é tanto. Där i Brasilien så finns Tem também umas florinhas. det finns också några enstaka blommor. Mas aqui é primavera. Men här i Sverige så är våren. Quando olhamos esses campos verdes cobertos de flores amarelas, När vi ser dessa gröna ängar fyllda med de här gula blommorna. este perfume no ar, Den här parfymen i luften. eu fico com muita inveja dos senhores. Så blir jag väldigt avundsjuk. Então aprendi a amar muito. Så därför har jag lärt mig att älska mycket. E o psicólogo dizia que nós temos medo de amar. En psykolog sa att vi är rädda av att älska. Eu resolvi fazer uma pesquisa. Så jag bestämde mig för att göra en undersökning. E fui perguntando aos meus amigos, aos conhecidos: Så jag började fråga mina vänner och de jag kände. você gosta de amar? Tycker du om att älska? E a maioria me respondia mais ou menos assim. Och de flesta svarade Ah, eu gosto. Ja, jag gillar. Mas eu tenho muito medo de ser traído. Men jag är väldigt rädd av att bli sviken. Tenho medo de não ser correspondido. Jag är rädd att det inte att jag själv inte får någonting till kärleksvans. Tenho medo da pessoa usar contra mim. Jag är rädd att den andra använder det mot mig. Medo de amar. Man är rädd att älska. Mas por quê? Men varför? Porque a pessoa não se ama. För att personen inte älskar sig själv. E como não se ama, Och eftersom man inte älskar sig själv não tem a coragem de amar os outros. så har man inte heller modet för att älska någon Mas annan. nós vemos aí tanto sexo. Men vi ser så mycket sex. Mas não tem nada a ver com amor. Men det har ingenting med kärlek att göra. Porque os animais também praticam sexo e não amam. För att djuren också praktiserar sex eller har sex utan att men de älskar O inte. problema da libido é biológico.
Problemet hos Levinen, det är biologiskt. O problema do amor é emocional. Kärlekens problem är emotionellt. Então a terapia de Jesus é o amor. Så Jesus terapi, det är kärleken. Quem ama não fica a sós. Den som älskar, han är aldrig ensam. Porque quem ama ajuda os outros. Därför att den som älskar, han hjälper andra Automaticamente. automatiskt. Não tem medo. Han är inte rädd. Porque ele confia em Deus. För att han litar på Gud. E sabe que somente lhe acontece o que é melhor para a sua vida. Och vet att det som sker till honom, det är endast det som är bäst för hans liv. E não tem ansiedade. Och han har ingen ängslan. Porque ele vive intensamente cada momento da sua vida. För att han lever intensivt varje stund i sitt liv. E além disso, nós temos um outro fator de depressão. Och förutom detta så har vi en annan faktor för depression. Que é a depressão mediúnica. Som är den mediala depressionen. Que nós chamamos obsessão. Som vi kallar för besatthet eller Obsessão. besatthet. A interferência dos espíritos maus em nossas vidas. Det är onda andars inverkan på våra liv. Nós encontramos isto na Bíblia com o nome de possessão. Vi ser det i Bibeln med, nu använder jag samma ord, men genom att man kallar det för besatthet. O Espiritismo veio demonstrar Spiritismen kom och visade que nem toda loucura é loucura. att inte all sorts galenskap är galenskap. Permitam-me contar-lhes um pouco da minha experiência. Låt mig tala lite om det jag har gått igenom. Eu nasci num lar muito católico. Jag växte upp i en väldigt katolsk familj. Sou o 13º filho de uma família modesta. Jag är det 13:e barnet utav en familj från en väldigt enkel bakgrund. Porque no tempo que eu nasci, För att på den tiden som jag as famílias eram volumosas. så var familjerna väldigt stora. Agora 2, 3 filhos. Idag får man 2 eller 3 barn. Mas lá em casa nós éramos 13. Men där hemma så var det 13 stycken. Era um laboratório infernal. Det var ett infernaliskt. E minha mãe era um anjo. Och min mor var en ängel. Ela conseguia controlar todos nós Hon lyckades kontrollera oss alla. com os olhos. Med ögonen. E tinha olhos verdes. Hon hade gröna ögon. Eu tinha uma inveja dos olhos de minha mãe. Jag var så avundsjuk på min mors ögon. Quando eu contava 4 anos e meio, När jag var 4 och ett halvt år gammal eu estava brincando em nossa casa, que era muito grande. så höll jag på att leka där hemma i vårt hus som var väldigt stort. Quando entrou uma senhora När en dam kom in e me disse, Di, que é meu nome e família, och sa till mig Di, som är det som folkfamiljen diga a Ana, que é o nome de minha mãe, Säg till Anna, som är hans mor, que eu quero falar com ela. att jag vill tala med henne. Eu estava então brincando e gritei, mãe, aqui tem uma mulher que quer lhe falar. Så medan jag lekte då sa mamma, det finns en kvinna här som vill tala med dig. Minha mãe era uma mulher baixinha. Min mor var en väldigt kortväxt kvinna. E mulher baixinha é terrível. Och kortväxta kvinnor är hemskt fel att översätta, men ja, du förstår. Mulher alta, não. Inte långa kvinnor. Mulher alta é como trovoada, muita trovoada, pouca chuva. Långa kvinnor, det är mycket buller men väldigt lite regn. Mas mulher baixa já vem chovendo. Medan kortväxta kvinnor, de kommer redan i regnet direkt. Minha mãe chegou e disse, não me perturbe que eu estou trabalhando. Min mor sa till mig, stör mig inte för jag håller på att arbeta. E eu disse para ela, esta mulher quer lhe falar. Den här kvinnan vill tala med mig, sa till henne. Ela olhou e não viu a ninguém. Så tittade hon så utan att se någon annans där. Então ela me puxou a orelha. Så då tog hon tag i mitt öra och började dra. Porque a pedagogia antiga era fantástica. För att pedagogiken på den tiden var fantastisk. Lá em casa nós tínhamos um psicólogo Där hemma så hade vi en psykolog que ficava pendurado atrás da porta. som hängde bakom dörren.
Em qualquer problema, meu pai dizia, vai buscar o psicólogo. Så när vilket som helst problem uppstod så sa min far till mig. Fazer uma psicoterapia de 3 minutos. Gå bort och hämta psykologen, så har vi psykoterapi under E a gente 3 ficava minuter. ótimo. Och vi blev lugna. Ninguém tem trauma. Ingen har något trauma. Hoje a gente não pode olhar para o filho que ele fica com trauma. Idag så kan vi inte titta på våra barn utan att han... A minha mãe puxou a orelha e foi para a cozinha. Men min mor drog mig i örat och så gick jag till köket. Então a senhora me disse novamente. Så sa den här damen... Diga a Ana que eu sou sua avó. Säg till Anna att jag är din mormor. Maria Senhorinha. Mormor, Maria Senhorinha. Eu não sabia o que era avó. Jag visste inte vad mormor var. Porque quando eu nasci, meus avós já haviam morrido. För när jag föddes så hade mina farföräldrar redan dött. Eu chamei minha mãe Så jag ropade på min mamma. e disse, ela falou que é minha avó, Maria Senhorinha. Hon sa att det var min farmor, Maria Senhorinha. Minha mãe teve um choque. Min mor fick en chock. Porque ela nunca falou o nome da própria mãe. Hon hade aldrig sagt sin egen mors namn. E nunca falou, porque quando ela nasceu, a mãe morreu de esperar. För att när jag föddes så hade mamma dött av en infektion. E ela foi criada por uma irmã. Och eller när hon föddes så hon blev uppfostrad av sin syster. Então ela perguntou, Så därför frågade como é que você sabe o nome de sua avó? hur vet du din mormors namn? Eu disse, ela está falando. Hon höll på att säga det, eller hon har precis sagt det till mig. Minha mãe ficou assustada. Så min mor blev skrämd. Ela me pegou e me levou na casa da minha tia. Så hon kom med mig och så tog hon mig till min mosters hus. Que havia sido praticamente a mãe dela. Som hade i princip varit hennes mor. Então ela disse a minha tia, Så sa hon till min moster. este menino enlouqueceu. Den här ungen har blivit galen. Está dizendo que mamãe está lá em casa. Säger till mig att mamma är där hemma. Então minha tia perguntou, aonde ela está? Så då frågade min moster vart är Ela hon. está entrando. Hon höll på att komma in. Como é que ela está vestida? Hur är hon klädd? Para uma criança de 4 anos naquela época, För ett barn på 4 år på den tiden era muito difícil. så var det väldigt svårt. Mas eu me lembro de algumas coisas. Men jag minns vissa grejer. Eu lembro que o vestido era muito longo, Jag minns att hon hade väldigt långa kläder. havia algo amarrado na cintura, Hon hade någonting som satt fast i midjan. havia um pente muito grande no cabelo Hon hade väldigt stor hårfrilla. e havia algo que brilhava muito aqui. Hon hade någonting som glänste här. Quando eu falei isto, När jag sa detta minha tia disse, Ana é mamãe. så sa hon, Anna, det är mamma. E este aqui foi um camafeu que eu coloquei no cadáver dela. Detta var ett smycke som jag satte på, som jag la in i hennes kista. Então as duas se abraçaram Så då kramade de båda om e me disseram, pergunte o que é que ela quer. Jag frågade vad det är hon vill. Eu não me lembro o que aconteceu. Jag kommer inte ihåg vad det var som skedde. A partir daí eu fiquei com dupla vista. Från den stunden så började jag få ett dubbelseende. Eu via as pessoas För jag såg personer e via as pessoas que não eram pessoas. och jag såg personer som inte var personer. E era muito curioso, Och det var väldigt... porque eu morava numa cidadezinha do interior. Alltså det var väldigt alltså det var väldigt roligt för jag levde i en liten by inåt i landet. E numa cidade do interior, todo mundo conhece todo mundo. Och när man bor på landet så känner allihopa varandra. Conhece a vida. Man känner till livet. E todo mundo sabia que eu via os mortos. Man känner till annars och alla visste om att jag såg de döda. E meu pai era um homem muito severo. Och min pappa var en väldigt sträng man. E ele me dizia, Och han brukade säga, acabe com esta loucura. sluta med de här galenskaperna. Não quero que meu filho seja louco. Jag vill inte att min son ska vara galen. Toda vez que você disser que viu qualquer coisa, chegando em casa, eu lhe dou uma surra. Varje gång som du kommer hem och säger att du såg någonting så får du stryk. Eu falava, Jag sa, apanhava, fick stryk. falava, Jag fortsatte att säga, apanhava até que ele cansou.
Och så fick jag stryka ner till Sandtunneln. Passados os anos, Åren gick. e aos 17 anos de idade, Och jag var 17 år gammal. eu conheci o Espiritismo. Så lärde jag känna spiritismen. E vim saber que isso era mediunidade. Och så fick jag veta att detta var Que a medialitet. mediunidade é um desafio. Att medialiteten är en utmaning. Graças ao livro dos médiuns, que ali está, Tack vare mediernas bok som finns där borta. eu consegui disciplinar, educar a mediunidade. Så lyckades jag disciplinera och lära upp mig själv när det handlar om medialiteten. E no contacto com os espíritos, Och i kontakten med andra eu fiquei tão feliz så blev jag så glad, så lycklig. que resolvi viajar pelo mundo dando esta notícia de felicidade. Att jag valde att resa runt i världen att ge denna nyhet. Nós não ganhamos nada. Vi tjänar ingenting. Viajamos com os próprios esforços. Vi reser med våra egna. Os amigos que nos recebem nos hospedam. Vi reser med våra egna medel och de vännerna som tar emot oss. Oferecem passagem de uma a outra cidade. De står för alla kostnader och de står också för kostnader för flygbiljett mellan ena E nós temos a alegria de despertar as consciências. Och för oss är det en glädje att lysa upp medvetandet om detta. Para dizer que a vida continua. För att säga att livet fortsätter. Que a vida tem um sentido psicológico. Att livet har en psykologisk betydelse. Que podemos viver felizes hoje. Att vi kan leva lyckliga idag. Solucionando os nossos problemas através do amor. Och lösa våra problem genom kärleken. E preparando-nos para a viagem da imortalidade. Och förbereda oss för resan i odödligheten. Quando eu era jovem, em 1949, När jag var ung, år 1949. ainda continuo jovem. Jag fortsätter att vara ung. Porque eu tenho só 86 anos. För jag är endast 86 år gammal. E um amigo perguntou, Valdo, Och min vän frågade mig. você está perto de morrer. Du är nära att dö. Eu disse, de jeito nenhum. Jag verkligen inte. Eu vou morrer de paralisia infantil. Jag kommer dö av en barnsjukdom. Então eu faz na viagem de volta. Och sen så kommer jag resa tillbaks. Para quando chegar aos 8, 5 anos, aí eu morro. För att när jag blir 5-8 år så dör. Então ainda tenho muito tempo pela frente. Så jag har fortfarande lång tid framför mig. Para demonstrar que a mediunidade é uma coisa extraordinariamente boa. För att visa att medialiteten är någonting som är extraordinärt gott. O médium é uma ponte Mediet är en bro entre o mundo físico mellan den fysiska e o mundo världen espiritual. och den andliga världen. Procura fazer que as nossas dores sejam menores. Mediet försöker göra så att våra smärtor är mindre. Porque uma das dores mais terríveis do mundo é a perda de uma pessoa querida. För att en av de värsta smärtorna som vi genomlider här i livet är förlusten av en nära. E o Espiritismo nos diz, Och spiritismen säger não se desespere, não se aflige. Lid inte eller... O ser querido volta. Alltså, Não sofra demais. lid inte för mycket för att din kära kommer att komma tillbaks. O ser querido volta, Kommer komma tillbaks. pode conviver com ele. Du kommer kunna leva med honom. E logo mais você vai encontrá-lo. Och snart så kommer du också att få möta honom. Porque a vida na Terra passa muito rápido. För att livet på jorden går väldigt fort. Depois que passa. Efter att jag gått förbi. Quando eu tinha 10 anos, När jag var 10 år gammal. eu olhava um homem de 25 e achava velho. Så tittade jag på en 25-åring och tyckte att han var så gammal. Quando eu completei 25, När jag själv var 25 år gammal. eu olhava um de 50 Så kollade jag på en som var 50. e dizia, meu Deus, ele tem meio século. Så sa han, åh Gud, han är ett halvt sekel gammal. De repente eu completei 50. Och helt plötsligt så blev jag själv 50 år gammal. Eu olhei para o de 70. Och då tittade jag på en som var 70 år Eu gammal. disse, meu Deus, Och så parece sa uma jag, múmia. det ser ut som om det är en hygglig. Quando eu completei 70, Och sedan när jag
själv är 70. Eu li um de 80, Så såg jag en som, arrastando os pés. som drog benen efter Eu sig. digo, Nossa Senhora. Och så sa jag, Agora eu vi um de 96. nu såg jag en som var 96 år gammal. Então eu disse, olá, boy, espere por mim. Och så, ja, vänta på mig så kommer jag. E um neto meu me disse, Och mitt barnbarn sa till mig, mas tio, o senhor já viveu muito. inte barnbarn utan, men min farbror, du har ju levt så länge. Eu não quero viver tanto. Jag vill inte leva så länge, sa han. Ele disse, então morra. Dö. É a melhor solução. Det är den bästa lösningen. Mas viver é uma bênção de Deus. Men att leva, det är en välsignelse. O importante é a idade interior. Det som har betydelse, det är åldern som vi har. Ser jovem interiormente. Att vara ung inombords. Cultivar a alegria de viver. Att kultivera livsglädje. E a mediunidade nos dá isso. Och medialiteten ger oss detta. Recomenda que através dessa faculdade que é orgânica, Genom denna förmåga som är organisk nós encontramos o mapa do tesouro. så träffar vi på så hittar vi skattkartan. O tesouro é ser útil. Skatten, det är att vara nyttig. E o mapa é a mediunidade. Och kartan, det är medialiteten. Felizmente, na atualidade, depois do Espiritismo, Lyckligtvis idag efter várias ciências psicológicas e parapsicológicas så har flera vetenskaper, psykologer, alltså psykologisk vetenskap och parapsykologin, demonstraram que os médios não são mais patologias så har de visat att medierna inte har någon patologi. paranormais, De är paranormala. portadores de um sexto sentido. De bär ett sjätte sinne. Uma faculdade que enriquece a vida de beleza. En förmåga som berikar livet med glädje. Mas todos nós a possuímos. Men alla vi innehar det. Não há privilégio, Det finns inte något privilegium. porque Deus é amor. För att Gud är kärlek. Se nós educarmos a nossa faculdade de mentalizar, Om vi alla lyckas uppfostra våra förmåga att mentalisera, de fazer silêncio interior, att ha en inre tystnad, nós entraremos em contato com os espíritos. så kommer vi att komma i kontakt med andra. E se cultivarmos boas ideias, Och om vi kultiverar goda idéer, sentimentos nobres, om vi odlar goda idéer, eller ädla, o hábito da comunhão com Deus, så kommer vanan av kommunionen med Gud, nós seremos instrumentos dos espíritos bons. så kommer det att vara instrument för de goda andarna. Modificaremos a nossa vida Vi kommer att förändra vårt liv, e modificaremos o mundo. och vi kommer att förändra världen. Faremos a nossa pausa Vi kommer att ta en liten paus nu, e logo retornaremos com prazer de responder as perguntas que nos foram encaminhadas. och snart också kommer vi därefter att svara på de frågor som ni skriver ner och ger oss. Pela vossa atenção. För er uppmärksamhet. Tac, tac.
Sabe o que é que eu vou fazer? Dá um beijo. Då tänkte vi att vi skulle börja igen. Så vi börjar lite tystnad. Alla där ute är välkomna in. Och som sagt, vi kommer börja med en frågestund. Så att ni vet om det. Den som har fler frågor som vi kan svara kan komma och lämna dem här framme. Vamos começar. Låt oss börja. A mediunidade, no caso da vidência, Medialiteten, när man talar om synen, pode se ausentar no médium por um período kan det vara så att mediet slutar att se e se manifestar no próprio médium de uma outra forma. och sedan uppenbara sig hos mediet i en annan form. Como desdobramento. Som till exempel när man skiljer, alltså när ens själ skiljer sig. Quando isso acontece é normal. När detta sker är det nog normalt. A mediunidade é um conjunto de faculdades. Medialiteten det är flera olika. A vidência, o desdobramento, a incorporação. Det är flera olika förmågor som är tillsammans, till exempel synen, att man klarar av att skilja sig från kroppen. Ja. São expressões da mediunidade. Det är olika uttryck av medialiteten. No período, a pessoa pode ser mais exuberante numa faculdade do que noutra. Under vissa perioder så kan det vara mer synligt. Alltså den ena förmågan kan vara mer synlig än den andra. É perfeitamente normal, Det är helt normalt. porque a mediunidade não desaparece. För att medialiteten försvinner inte. Ela passa por ciclos. Den genomgår cykler. E sendo assim, ela pode ter um período fértil Och på detta sätt så kan den ha en fertil period. e outro período de menor intensidade. Och en period av som den genomgår en mindre intensitet. A mediunidade de premonição pode abrir ao médium a visão de coisas futuras que podem ser catastróficas. Medialiteten, alltså den sorts medialitet där man får uppenbarelser om framtiden, kan ibland vara av ett sådant slag att man får en uppenbarelse av en katastrof i framtiden. O que fazer? Vad ska man göra i detta? Qual a postura mais correta diante dessas revelações? Vilken är den mest... hur ska man kunna förhålla sig på ett korrekt sätt framför en sådan uppenbarelse? Todos os profetas foram médiums. Alla profeter var medier. Maomé, Mohammed, Jesus Cristo, Jesus Kristus, era médium de Deus. han var Guds medium. Os profetas bíblicos. De bibliska profeterna, Porque eles tinham uma vida paranormal för de hade ett paranormalt liv. e conseguiam penetrar no futuro. Och de lyckades genomtränga framtiden. A parapsicologia estudou profundamente a premonição. Parapsykologin har gjort djupa studier av uppenbarelsen om framtiden. Demonstrando que é uma faculdade do próprio ser humano Och visar att det är en förmåga hos självaste människan que entra no futuro som går in i framtiden
Então, quando nós temos notícias más, Så när du får hemska uppenbarelser eller hemska nyheter não devemos revelar, så bör vi inte uppenbara dem till alla. porque as mentes humanas, concentrando-se nelas, För att när de mänskliga medvetandet koncentrerar sig i dessa uppenbarelser fazem que aconteça. så gör de att, alltså själva orsakar dem. Então, é recomendável que quando se tem uma premonição catastrófica, Så därför är det rekommenderat att när man får en uppenbarelse om se procure orar, att vända sig eller be, e evitar ternamente. att försöka be och samtidigt försöka få bort det från ens medvetande eller från ta bort det. Qual o objetivo final da evolução do espírito? Vilket är det slutliga målet som anden har i sin utveckling? Alcançar a plenitude. Att uppnå fullkomningen. Os indianos chamam o nirvana, Indierna kallar det för nirvana, a paz absoluta. den absoluta friden. À medida que evoluímos, I takt med att vi utvecklas a nossa percepção da vida é muito maior. så blir vårt medvetande om livet mycket större, Muito mais enriquecedora. mycket rikare. Etapa a etapa, För varje etapp desenvolvemos a inteligência e o sentimento. så utvecklar vi känslorna och intelligensen. E adquirimos a sabedoria. Och vi lyckas få vishet också. Dessa forma, nós temos uma meta. På detta sätt har vi ett mål. Jesus chamou o reino de Deus. Jesus kallar det för Guds rike. É reino de paz. Det är ett rike av frid. Sem os tormentos que são tão habituais em nossa vida. Utan det som är vanligt i vårt liv med alla med den smärtan som kan finnas i vårt dagliga liv. Esta é a finalidade da nossa evolução. Detta är målet med vår revolution. Temos espíritos aqui conosco, Finns det några andra här med oss? muito mais do que pessoas. Många fler än vad det finns människor. O mundo espiritual tem muito mais habitantes que o mundo terreno. Den andra världen har många fler, det finns många fler som lever i den andra världen än det finns på jorden. Então muita gente pergunta, Så därför finns det många som frågar sig. como é que ocorre a reencarnação? Hur sker reinkarnationen? Se a população da Terra aumenta cada vez mais. Om den mänskliga populationen hela tiden ökar. Porque a criação não parou. För att skapandet har aldrig slutat. Ela é infinita. Den är oändlig. Jesus disse de uma forma muito brilhante: Jesus sa det på ett väldigt briljant sätt. meu pai até hoje trabalha e eu também trabalho. Min fader, ända fram till idag så arbetar han och det gör jag också. Então os espíritos estão sempre conosco. Så andarna är alltid jämt och ständigt med oss. De acordo com a nossa conduta mental e moral. Beroende på vårt moraliska och mentala uppförande. Então somos assistidos por espíritos bons e maus. Så får vi hjälp av goda eller onda andar. Allan Kardec perguntou aos guias espirituais: Allan Kardec frågade till de andliga vägledarna. interferem os espíritos em nossas vidas? Påverkar andar vårt dagliga liv? E eles responderam: Och de svarade: mais do que imaginais, mycket mer än vad ni tror. a ponto de que são eles que vos dirigem. Till den punkt att det är de som styr. De acordo com os nossos pensamentos, Beroende på våra tankar nós temos as intuições, as inspirações, så har vi det som kallas för intuition eller inspiration. boas e más. Dålig eller bra. Muitas vezes elas chegam como um monólogo, uma ideia, Ibland så sker det som en inre monolog. e depois se transforma em um diálogo. Começamos a comentar e a ouvir Och respostas. sen så utvecklar det sig till en
börjar ställa frågor, vi börjar svara själva. Estamos assistidos pelos Espíritos. Du får hjälp utav andra. Como uma pessoa percebe que tem mediunidade? Hur kan en person märka att han har medialitet? Sentindo a presença dos Espíritos. Genom att han känner närvaron av andra. Muita gente não sente ou não nota Många människor känner inte eller porque tem uma vida muito agitada. Många har ett väldigt hetsigt liv. E é necessário tranquilizar-se Och det är nödvändigt att lugna ner sig para poder perceber a presença dos Espíritos. för att kunna upptäcka andarnas närvaro. Poeta brasileiro escreveu uma frase linda que podemos aplicar aqui. En brasiliansk poet skrev en väldigt vacker mening som kan applicera till detta. Fazer silêncio para ouvir as estrelas. Att tysta för att kunna höra stjärnorna. Quais são os 3 sentimentos que levam à depressão? Vilka är de 3 känslorna som leder till depression? Falar um pouco sobre eles. Falar um pouco. Det har talats lite om dem. A solidão. Ensamheten. Nós temos várias formas de solidão. Alltså det finns flera sorters ensamhet. Quando estamos sozinhos, När vi är ensamma. quando estamos sozinhos a 2, När vi är ensamma trots att vi är med någon annan. quando o relacionamento se torna insuportável. När relationen vi har med någon blir alltså att vi inte klarar av att leva längre med någon. Os 2 corpos vivem juntos, mas as pessoas estão muito longe. De två kropparna är nära varandra, men personerna är väldigt långt ifrån varandra. E a solidão no meio da multidão. Och ensamheten när man är bland, alltså när man är i en stor folkmängd. Há pessoas que estão ao lado dos outros, mas não convivem com os outros. Det finns personer som är nära andra, men som inte lever med andra. Estão sempre envolvidas nos seus problemas. De är hela tiden instängda i sina egna problem. Então esta solidão produz toxinas cerebrais. Så den här ensamheten producerar olika neurotoxiner. A pessoa deixa de produzir as substâncias da alegria, como a dopamina. Man slutar att producera vissa olika substanser. Vissa olika substanser finns i hjärnan som till exempel dopamin. A serotonina, Serotonin. a noradrenalina. Noradrenalin. E então faz a depressão. Och går in i ett stadium av depression. O outro é o medo. En annan är rädslan. Nós trazemos uma herança antropológica do medo. Vi har ett antropologiskt arv av rädslan. E graças a isso também produzimos toxinas cerebrais. Och tack vare detta så producerar vi olika neurotoxiner från hjärnan. Que destroem a alegria de viver. Som förstör livsglädjen. Como se pode ser feliz, alegre, tendo medo? Hur kan man vara lycklig och glad när man är rädd? E a terceira questão Och den tredje é a ansiedade. punkten är ängsligheten. Nós somos pessoas ansiosas. Vi är väldigt ängsliga personer. Uns mais, outros menos. Vissa mer eller medan andra mindre. Certa feita eu disse no seminário no Brasil, Det var en av oss ett seminarium i Brasilien. para um público de milhares de pessoas. Till en publik, alltså framför väldigt många personer. Eu tenho certeza que muita gente está ansiosa que eu acabe logo. Jag är säker på att det finns väldigt många som är ängsliga för att jag ska avsluta det här fort. Mas eu não vou acabar logo. Men jag kommer inte att avsluta det här fort. Porque um grande número de nós vai ao teatro För att väldigt många av oss går till teatern e fica ansioso para que o espetáculo acabe logo. och är ängsliga och hoppas att det ska ta slut fort. Ligamos a televisão, Du sätter på TV:n, mas ao invés de assistir programa, men istället för att se på ett program nós assistimos canais. så kollar du på kanalen. E não acaba nunca. Och det tar aldrig slut. Ansiedade. Det är ängslighet. A gente está procurando o quê? Vad är det du söker? Coisa nenhuma. Ingenting. Então eu costumo dizer lá no Brasil, Så därför brukar jag säga i Brasilien. está ansioso para ir para casa,
Du är ängslig för att komma hem. Para manter a vida monótona. För att bibehålla ditt monotona liv. Comer o sanduíche de ontem que está na geladeira. Äta gårdagens macka som finns i kylen. Quando eu poderia estar melhorando as ideias, När du hade kunnat förbättra dina idéer. dialogando. Ha en dialog. A ansiedade é boa. Ängsligheten är bra. Como disse o pequeno príncipe, Så som, så som den lilla prinsen sa. por certo alguém que leu este livro notável de Saint-Exupéry. Det finns säkert läst den här berömda boken om Saint-Exupéry. Le Petit Prince. Le Petit Prince. Ele diz o seguinte: Han sa följande. se tu dizes que vem às 4 horas, Om du säger att du kommer klockan 4, eu te espero desde as 2. så väntar jag på dig sedan klockan 2. E quando estamos esperando uma pessoa querida, viram como o tempo não passa. Och när vi väntar på någon som är oss kär så kan vi tänka på hur tiden aldrig går framåt. E quando estamos alegres, como passa rápido. Och medan vi är glada, hur snabbt tiden går. O tempo é o mesmo, Tiden är densamma, mas a nossa emoção é diferente. men våra känslor är annorlunda. Então nós necessitamos de viver intensamente cada minuto. Så därför behöver vi leva intensivt varje minut. Dentro do Espiritismo, como se interpretam as enfermidades neurológicas de caráter genético, herdadas de pais a filhos? Inom spiritismen, hur kan man tolka de olika neurosjukdomarna som har genetiskt ursprung och som ärvs vidare från föräldrarna till barnen? Se há cura espiritual. Se há cura. Finns det något bot, något andligt sätt att bota det? A hereditariedade é muito importante em nossa vida. Arvet är väldigt viktigt i vårt liv. Mas é o Espírito que programa a sua vida. Men det är anden som programmerar sitt eget liv. Quando nós temos uma vida saudável När vi lever ett hälsosamt e liv vamos reencarnar, och vi sedan ska reinkarnera, o espermatozoide selecionado é o espermatozoide saudável. så kommer det spermat kommer vara som har valts ut, eller som det kommer vara också hälsosamt. Porque no orgasmo För att i orgasmen são milhões de espermatozoides. så finns det miljoner sperma som Eles têm características próprias. de har en egen karaktär. E através dos atos morais de cada espírito, Och enligt vårt moraliska liv naturalmente tem vibrações. så finns det självklart vissa vibrationer. Para esclarecer, Alltså jag ska försöka tydliggöra se eu suicido dando um tiro na cabeça hoje, Om jag tar självmord genom att skjuta mig själv i huvudet idag, eu mato o corpo. så dödar jag kroppen. Mas entre o corpo e o espírito, Men mellan kroppen och anden há corpo intermediário. så finns det en mellanliggande kropp. Os esoteristas chamam corpo astral. Inom esoterismen så kallar man det för astralkropp. Allan Kardec criou um nome próprio, Allan Kardec skapade ett eget namn, perispírito. perispirit. É um corpo semimaterial Det är en semimateriell kropp que tem a função de organizar as nossas moléculas. som har en funktion att organisera våra molekyler. A parapsicologia chama Parapsykologin kallar det för modelo organizador biológico. modell som biologisk organisationsmodell. É como se a matéria se desenvolvesse dentro de um molde. Det vore som om materian organiserar sig i en form, i ljudform. Eu dou um tiro na cabeça, Jag skjuter mig själv i eu huvudet. destruo a matéria Jag förstör materian. e atinjo esse modelo organizador biológico na próxima reencarnação. Och samtidigt så påverkar jag den här
dynamiska organisationsmodellerna. Quando eu vou reencarnar, När jag ska inkarnera eu sintonizo com esperma, så hamnar jag i syntoni med sperma que dá uma constituição genética deficiente. som ger en genetisk konstitution med vissa begränsningar. E terei um problema neurológico. Jag kan få ett neurologiskt problem. Porque a hereditariedade é importante, mas não é exclusiva. För att arvet, det är väldigt viktigt, men det finns ingen exklusivitet i det. Pais saudáveis têm filhos degenerados. Det finns föräldrar som har all hälsa, men samtidigt så kan det födas ett barn som har... Assim como pais doentes têm filhos saudáveis. Så som det finns föräldrar som har ärftliga sjukdomar som sedan har barn som är helt fullt friska. Se há coração, cura espiritual, se existe cura espiritual, Om det finns något andligt sätt att bota det här, é muito difícil. så är det väldigt svårt. Porque o espírito é devedor perante a justiça divina. Därför att anden han har en skuld framför den gudomliga lagen. No Espiritismo existem duas leis: Inom spiritismen så existerar det två lagar. aprovação, Prövning, que é o sofrimento que nós temos e superamos. som är lidelse, eller lider av. Det är ett lidande som du genomgår. E a expiação, Alltså, när vi ska betala av någonting, kan man säga. que o indivíduo tem que resgatar porque foi desobediente. Någonting som vi måste rädda för att vi har varit olydiga. E chegamos à etapa final Vi har nått slutet nu. e desejamos agradecer Och vi vill tacka a equipe dos organizadores, de som har organiserat det här. a nossa excelente apresentadora, Våran jätteduktiga que fala sueco com vários erros de português. som talar svenska med flera fel på portugisiska. Ao nosso jovem intérprete, Till våra unga översättare. a presidente da Associação Espírita Ordförande Sueca, för Svenska Spiritistiska Förbundet. baiana, da minha terra. Från Bahia, mitt land. Eu sou do nordeste do Brasil, quanto ela, Östra Brasilien. e moramos na cidade mais linda do mundo, depois de Gothenburg. Världens vackraste stad efter Göteborg. Dizíamos ontem em Helsinki Helsinki. que a nossa cidade é linda e tropical. Ja, det sa ju bara att jag sa i Helsingfors Por exemplo, agora, att våran stad är väldigt vacker. nós estamos no inverno. Medan idag där nu så är det på vintern. Quando eu viajei, När jag reste no dia 5, den 5 o inverno estava horrível. så var vintern jätteful. 22 graus positivos. 22 grader positivt. Todo mundo usando suéter. Och alla hade på sig tjocka tröjor. Temos as praias Det lindíssimas. var jättevackra stränder. Eu tenho até pena dos fiordes noruegueses. Jag tycker det är synd om de norska fjordarna. Porque a água do mar nosso För att vårt havsvatten é de 27 graus à noite. är 27 grader varmt under natten. Temos as palmeiras mais bonitas do mundo. Vi har de vackraste palmerna. Mas precisa ver o povo que Deus colocou lá. Men du borde se det folket som gudar ut. Então desejamos agradecer às senhoras, aos senhores, Så därför önskar jag tacka er e aos jovens och alla ungdomar som är här.
que nos concederam a honra de estar presentes. Som gav oss äran att kunna vara närvarande. Também aos amigos da Finlândia, Också till vännerna från da Finland, Dinamarca, från Danmark, da Noruega, från Norge. aos brasileiros que nos estão acompanhando, são corajosos. Till brasilianerna som är här med oss, de är modiga. 2 casais que estão viajando conosco por 40 dias. 2 stycken par som har rest med oss under 40 dagar. E nós pretendemos visitar 30 cidades e 16 países. Och vi har tänkt oss att besöka 30 städer i 16 olika länder. Hoje foi o 19º dia, Idag var det 19:e dagen. Detta här var a 18ª conferência, den 18:e föredraget. sendo que nos sábados e domingos falamos 6 a 8 horas. Under helgen då så brukar vi prata mellan 6 och 8 timmar. Então desejamos que todos sejam muito felizes. Så därför önskar jag att ni alla är väldigt glada och lyckliga. Pelo menos que meditem nas nossas palavras. Och att ni i alla fall ska tänka över de här orden som jag har sagt. Vale a pena ser feliz. Det är värt att vara lycklig. Vale a pena sorrir mais. Det är värt att le mer. Confiar em Deus. Tro att lita på Gud. Não importa o nome que nós lhe demos. Det spelar ingen roll det namnet som Allah, Brahma, Deus, Allah, God, Gud, God. God Ou natureza. eller natur. Que respeitemos a causa causal da nossa existência. Att vi respekterar den kausala orsaken till vår existens. Com muita gratidão por todos. Med stor tacksamhet till er alla. Tac, tac. Ja, vi som är ansvariga för detta evenemang tillhör Göteborgs spiritistiska förening, Allan Kardec, Swedenborgs fredssällskap och Svenska spiritistiska förbundet. Vi jobbar alla frivilligt och ideellt för att kunna sprida kunskapen och sprida den spiritistiska läran så som den har kodifierats utav just Allan Kardec. Böckerna som vi säljer där ute är för att sprida läran men också för att kunna få intäkter för att kunna ha de här eventen. Ni ska ha fått en lapp när ni kom där ni kan fylla i telefonnummer och mejladress. Så kan ni få mer information om spiritismen om ni är intresserade av det. Ni kan lägga det i en liten låda som ska finnas där ute om jag förstått det hela rätt. Ja, ni är alltid välkomna att vara med på våra studiemöten som vi har en gång var 3:e vecka om ni skulle vara intresserade av att lära er mer. Vi vill även tacka alla som har varit med, alla från de olika grupperna, Finland, Norge, Danmark och Brasilien. Och vi vill tacka Tim som har översatt jättebra. Och vi vill tacka dig, Rivaldo, för att du är här idag. För er som har förbokat mat, förstår jag, så kommer det vara klockan 21:30 där uppe. Para as pessoas que compraram comida, vai ser servido lá em cima 9:30. Tá bom? Pronto. Amanhã também vai ser às 9 horas aqui, tá bom? Imorgon klockan 9.